Hur mår du först och främst? Jag mår bra. Mm. Har varit hemma nu en månad så känns det grymt alltså. Riktigt skönt. Klart man hade, vi var en poäng från slutspel också så det hade kunnat bli längre säsong och sådär. Så det var, ja, det var synd. Hur var första året där borta för dig då? Det var ganska, det var lärorikt men också väldigt tufft liksom. Gick väl inte som jag hade förväntat men jag tror jag hade lite för höga förväntningar också på mig själv och sådär. Så, ja, men det var ändå kul och bra att vara där i ett år. Vad var det som var tuffaste utmaningen om vi börjar med på isen? Det var att anpassa sig från skillnaden från Sverige då, lite mer nord-syd hockey liksom och inte så mycket spel. Först och främst mycket dumpa och sådär, men samtidigt är det en grej man måste anpassa till om man ska ta plats i NHL också. Så utanför då? Vad var utmaningen där? Ja, det var väl att först och främst komma in i livet liksom. Det är ju ett helt nytt land och nytt lag också. Och, men jag tycker det var kul att få lära känna grabbar och också få bo i USA första året. Det har varit riktigt kul faktiskt. Hur mycket har du varit i USA och Kanada innan då? Jag har varit där med familjen några gånger bara. Jag har varit i LA två gånger innan tror jag också. Men, ja, men det är riktigt kul. Trivs riktigt bra. Du har haft en roommate i Tobias Björnfot också. Ja, men det har varit skönt att ha han där. Har det varit. Och väldigt skönt att luta sig mot en svensk också och få prata svenska ibland. Vi är inte så jättemånga svenskar i organisationen heller så det är väldigt skönt. Vart har ni bott? Vi bodde i Manhattan Beach som ligger ungefär 10 minuter cykelresa från Venice ungefär där folk vet var det ligger. Så, ja. Hur ser upplägget ut då för dig nu i sommar? Jag har precis börjat fys med Vladimir och trivs bra. Mycket bra hårt jobb som krävs för att kunna bevisa att man kan spela där borta nu också andra året för att rycka upp sig liksom. Och sen är det tanken att köra ganska mycket is. Vi behöver inte så mycket is nu men så längre tid kommer tätt in på säsongen så kommer vi få lite mer is. Så det, ja, det är väl tanken. Hur ser du på den här typen av träning som JRM kör då? Ja, men det är bra. Det är mycket uthållighet. Ganska långa övningar och sådär. Så det tar ju konditioner liksom. Men jag tycker det är kul att köra. Jag känner Jocke också lite sen innan med sen tiden SD också. Så det är kul.